Elsa Martinus, det är Sara här. Jag hoppas att ni mår kämpegaj. Jag sitter här backstage på Gröna Lund. Jag vet ju att ni har varit här tidigare. Och fick de stänga dörren klockan 4. Men nu sitter jag här och tänker på er. Och jag hoppas att ni mår jättebra. Vi ses säkert snart. Lycka till med allt. Mwah!